Ja, det är därför det ser fan trevligt ut. Det här ser lugnt på allt nu. Scen och rum och bara jävla. Det finns ingen anledning varför någon någonsin skulle gå härifrån. Nej, alltså det, jag, alltså det är ett ganska stor byggnad, men jag är ändå överraskad hur mycket vi har fått in på byggnaden ändå. Alltså jag tycker, jag tror det är typ det du menar kanske också. Jag tycker att byggnaden är ganska liten för vad vi har fått in. Det är väl det du menar. Ja, exakt. Liksom, den är ju stor, men för allting, alla rum som vi har fått in, så är det ganska lite. Ja, och det är fortfarande mycket plats kvar. Alltså vi har ju hela, för det första hela bakdelen här. Ja. Och för det andra, övervåningen har vi inte ens bebyggt den. Alltså det kommer ju fortfarande vara en hel väg ut här till. Ja, precis. Så. Den här byggnaden är kanske 3 gånger större än en vanlig byggnad. Men det känns som att vi har mer än 3 olika grejer. Eller det är exakt 3 olika vi har. In, restaurang och scen. Okej, det kanske är, ja, det kanske är exakt det. Och sen så och sen ett lager också. Eller lagerhuset. Ja, just det. Just det, den här ska inte göra mig. Kraften. Ja. Hur länge är du klar med det här? Nej, jag är färdig med detta. Eller ja. Ja, vi börjar. Snart blir vi klara. Skulle du vilja bygga åt mig sen? Är du klar med det här? Ja, visst, jag hade tänkt att starta Carpent business. Ja. För jag behöver ett kasino uppbyggt. Okej. Okay. Bredvid polisstationen. Okej. Okay. Ja visst, det hjälper jag. Ja, jag kan verkligen rekommendera den här snubben alltså. Han har gjort ett bra jobb. Ja. Hur mycket tror du det hade kostat? Eller ska vi snacka om det allt sånt sen kanske? Det är nog bäst att snacka om det sen tror jag. Ja. Okej. Okay. Men sök upp mig när du är klar här och så. Ja. Okej, okay, bra. Jag gillar att jag snart har gjort 2 carpenter, eller jag har liksom 2 carpenter-arbeten innan jag ens har byggt upp min shop. Ja, exakt. Nej, fan, du har blivit populär. Du har gjort ett rykte här liksom. Jag tror att du slutar snacka om den här jävla gojan du snackade om i början, om att du kände alla sådana saker. Så. Ja. Jag måste hugga mer trä när jag slutar trä. Ja. Kan någon sova? Kan du sova i min säng? Tre år till, take it or leave. Du hade jättemycket, sorry. 3 år 3. Take it or leave. Så nu har jag sovit i din säng. Vänta. Jag har fullföljt din beställning. Oh, nice. Har du byggt ut det? Nej. Liten fråga. Var ska jag bygga det? På den där, du ser den planschen som jag har byggt upp där. Den med så här skalat trä på. Mm. Ja, men jag varje skalat trä där uppe ska vara saloon. Liksom. Ja. Ja, men jag fixar det. Yes, perfekt. Fast jag tror inte det kommer passa, men sure. Ja. Vad sa du, kommer inte passa? Nej, jag tror inte det. Inte med din beställning. Ja, men, nej, men har han gjort för flotta hon? Alltså. Ja, du har kraften. Bygg ut skylten. Till 48. Det var så långt du kan. Jag vet inte hur jag ska kunna göra det där. Åh, men vet du vad vi kan ha då? Här. Alltså den var ett steg längre ut än vad vi trodde. Så vi kunde köra den på det lilla käket som var. Men nu när vi har råkat på mer plats här. Så kan vi göra så här. Liksom lite samhälls. Eller vad tror jag. Vad säger man? Så här bara med puffosäckar, vet. Och man kan hänga så här utanför rummen, vet. Jag trodde du menade, jag skulle mena först toaletter, men det blir ännu bättre nästan. Toaletter är ju för fan skitbra, men toaletter blir det. Klart så fan vi måste ha toaletter där. Det är fan bra. Ja, det passar så perfekt här, som att det är lite mindre yta här. Liksom. Ja, det är skitbra, men det är mycket bättre det, toaletter där. Du, ska vi ha att det är öppet där?
Ja, just det. Så Lins jävla fönster rakt in i toaletten. Lin kan se från sitt fönster ner till toaletten. Ja. Alltså det här huset blir bara mer och mer perfekt ju mer vi bygger på det. Alltså allting passar perfekt, för det är ju exakt så vi vill ha det liksom. Alltså jag måste inbrott hos Lind för att bara få se hur det ser ut. Jag måste också inbrott hos Lind. Hallå. Hej, får man göra lite inbrott hos dig? Ja, det kom inbrott. Jag vill se vad någon sitter och skiter i toalettest nu. Alltså, ja, det är riktigt svårt att ringa när det går. Säger du att jag kan se inut i ert badrum? Ja, det är våra toaletter. Våra public toilet. Ja, men nej, jag är klar med skylten. Är du klar med skylten? Jajamän. Nice. Den blev okej, men jag försökte göra bästa av situationen. Jaha, du menar att du lagt ut det? Jaha, där. Men jag kan bara gå upp och förlänga den i så fall. Ja, gå upp och förlänga den. Jag måste bara hitta en bra väg upp. Det är en jävla salur. Alltså. Du, Kraften, jag tänker, den kanske borde sitta högre upp. Eller tror du det är så dumt? Jag tänkte först om den skulle sitta ett steg mer närmare kanten liksom. Jag vet inte riktigt. Oh. Man ser inte undersidan på bokstäverna. Nej, för det är ju ett litet problem faktiskt. Mm. Ska jag prova att ta det ett steg närmare kanten? Ja, gör det. Ja. Jag tror att det är bättre. Oh! Ja, men det där är bättre. Oh. Jag märkte knappt någon skillnad i liksom snygghet, men jag märkte ju skillnad på att man kunde läsa det liksom. Så ja, det blir mycket det där är bättre. Det där är bättre. Det är mycket bättre. Oh, finns det någon som har musik i den här salen? Oh, jag har musik. Har du musik? Jag har musik. Jag hittade det några gånger på marken. Vad är det för musik du har? Jag har inte riktigt spelat dem än, men här har vi lite musik. En blå skiva och en vit skiva. Kan jag köpa någon? Jag tror mormor och morfar har. Ja, men vill du höra dem och köpa? Ja, absolut. Mm. Ska vi gå till mormor och morfar? Ja. Vi går till mormor och morfar. Jag vill höra dem extremt högt också, så crank upp till 11. Absolut, det gör jag. Så här är det första. Den är så låg. Vänta. Den är riktigt låg. Den var... Alltså den här är ändå ganska god som så här bakgrund liksom. Mm. Och det är den första låten. Ja. Sen har vi andra låten här. Åh oh, jävlar! Jävlar alltså. Det är lite mer sväng. Va? Ja, men det här kan vi köpa den här? Det här? Absolut. Det här är ju fest i salonen. Mm, den var ju rätt så svår att få tag på. Den låg i och för sig i min bakgård. Men vad fan, allting ligger i din bakgård? Varenda om du säger att du hittar någonting exotiskt, att du har haft en rundvandring och äventyr flera dagar och alltid bara varit i bakgården. Ja, men det där har vi äventyr att ta plats. Nej, men... Mm. Jag får kunna säga... Åh, oh, jävlar! Kolla, det svänger! Holy perfekt shit. Dansgolv! Jag är excited, jag måste ha den här skivan i salonen. Ja. Nej, men skulle vi säga... Vad var den andra? Vad fan gör man i musik utan mig? Bra. Hey. 8 rent guld. Men, jag har inte ens råd med det då. Det är hur dyrt som helst. 3. 3? Det har jag råd med. 4. Matte, har du skivor så du säljer billigare? 3. Vi säger 3. Vi säger 3. Men vilken skiva är det du har? Jag tror den där, Matte. Hur låter den? Vill ni höra den? Ja. Ja. Ska jag sätta in den här? Ja. Mm. Mm. Kan jag få köpa den? Jag säljer bara en.
Ja. Så det här är inget riktigt dansmusik skulle jag vilja säga. Nej, jag vill hellre ha din faktiskt tre. Ja, tre. Vi säger tre. Hur mycket kan jag köpa den här för? Ja, det är skitbra. Så kom, hej med. Jag vet inte. Chips. Har du bara råd med tre? Vad fan? Alltså, det är jag har precis... fyra, men jag behöver ju en sån för att skapa en jukebox. Alla vet ju att det är rent guld man skapar en jukebox av. Ja, precis. Här. Ja, men varsågod. Tack så mycket. Ja, men gör det. Jag ska skapa en jukebox, Lex. Tack så mycket. Hej, nu ska jag in och premiärsova. Ska du premiärsova nu? Jajamän. Någon bara drog upp i sängarna. Sover du nu? Ja, nu sover jag. Är du helt säker? Hej! Ja, jag har sovit. Ja, det gick snabbt. Jag sov bara 10 sekunder ungefär. Men jävlar vad frisk och pigg jag är. Jävlar bra. Ja. Hur ser det ut där då? Vi har byggt ut lite grann och nästan fått en granne. Och här är toaletterna bara. Ja, vad bra. Vi ska bygga in toaletter alldeles strax, men det är det vi har lagt ut än så länge. Och står du här inne så kan du få kanske åskådare från andra huset. Åh, det är ju trevligt. Ja, exakt. De kan liksom ranka ditt pissande liksom. Ja. Kraft av vad hade du för andra musikskivor? Vad sa du? Vi har också skaffat en scen. Vad hade du för andra musikskivor? Musikskivor? Jag hade inga musikskivor. Åh, det här gillar jag. Vad var det? Var det bara Matte som hade musikskivor? Det kommer komma upp en scen varje söndag. Matte och Lind, vadå? Jo. Lind? Ja, Lind? Ja. Jag hörde att du har musikskivor. Jag har en din musikskiva, ja. Vad har du? Det här är fint. Jag har en blå skiva. Kom. Okej, nu ska vi se. Vart var ju Warpen? Kanske skulle nästan haft en matta också sen på själva golvet här. Bara för att få lite såhär mys. Så här var det starta igång. Okej, vilket håll är den här åt? Dang, det jobbigaste hållet. Ja, du får sitta mot den väggen. Ska vi sätta den här då? Ja. Det var. Ja, vi får överrösta dem med våran skiva. Här går den. Det är så här kommer att komma hit så här till att stänga. Här måste det vara. Är det här är musiken? Kära! Kom igen katten, sväng dig! Ge mig en pilsner för fan, fan vad gott! Alltså för mig ser ni jättedumma ut för jag har... Det låter ingenting. Hela staden kom hit med en sekund. Det fungerar bra nu Linda, skivan. Fan vad gott! Ja. Satan. Du fick höra en liten del av den här, i alla fall till jag fick grannarna. Inte riktigt. Bara... ja, vi satt där och bara, vi överröstar dem. Fan, vad gott. Ja, det var gott. Nu ska jag återgå. Va? Slog av den. Alltså. Har vi någon okay, mer? Ja! Men vad fan? Har vi någon mer låt än bara den? Nej, det är bara den där råd med. Jag slösar alla mina pengar på den där nu. Hur mycket kostar en skiva? Alltså så här, jag kanske kan hjälpa er lite här. Den här skivan kostar 3 rent guld. Ja, så dyr. Men har han fler låtar? Det finns jag tror det finns 200 låtar som folk har. Eller som jag vet om än så länge. Det är den som de lyssnar på just nu. Och så är det en annan låt som Matte hade, tror jag. Ja, ska man in och köpa den här skivan och... Och ge hit den, tänker jag. Jag tänker mig att just nu så vi vill ju helst ha så här svingig musik. Och de två det. Andra skivorna... Oj, det smann. Ja, den här är lite... Den här är lite kal, alltså. Ja. Men den skivan du håller i, fan, pajar inte den. Den är klockren ju. Nej, ja, den är bara skitbra. Ska vi överrösta dem, eller? Ja. Fan, vad god. Wow! Yeah! Ja, det här är underbart, eller? Det här är bra liksom förberedelse. Alltså det hörs bortom hela staden, alltså. Ja, förlåt, det är lite för svingigt.
Tog du skivan? Ja. Tack. Jag tycker det. Hubbe, kom. Vad fan kommer musik? Jag tror det är mormor och morfar. Ah. Är det mormor och morfar som har börjat igång musik? Jag tror det. Nu slutar när jag kommer ut. Nej, det är inte här. Och svänger. What? Nej. Är du uppe? Nej. Men du startar väl igång nu? Nej. Vart fan spelas du musik ifrån? Vad är musik? Just Brain har ju utökat sitt hus. Nej. Nej, vad säger du? Jävla crisp. Det här är lite mer... Ja, det är Sprain liksom. Som spelar musik. Ja. Ja, på den här. Ja, här. Vid dasset. Vad har du för skivor? Han måste jamma när han går på Bajamajan. Ja, jag har Cat och 13. Skit om man hör här. Alltså, ända bort till Salim. Hej, Matte! What? Vad är det här? Ja, det är inte jag. Det är salonen där. Kom. Jag köper den. Oj, jäklar! Jag tror man är lite högljudda. Jag vet inte. Jag tror vi får sänka ner högtalarna. Genomträngande 4. Det var Sprain som spelade musik vid hans dass typ. Så satt han igång sin skiva och så bara helt plötsligt hörde man fartfilmmusiken där liksom från. Det är så kul. Fan, man hör den lika högt överallt. Ja. Yeah. Det är ditt fel, Linda, att du bosatte dig bredvid hela stan. Vi kommer att fälla Kan du sänka ner lite? Det låter så mycket här. Vad fan var det på festen sen, Reed? Vilka jäkla tunes! Vad är det här, man? Åh, ett skott. Åh, jävlar, vad skjuter man då här? Det är skönt då, det är så kul. Jag är bara här för att hämta skott. Nej, men skott. Jag har inte mycket skott kvar. Aj! Vem vet vem sköt mig? Var det Spray som sköt mig? Nej, det var inte jag. Grannen är trött. Var det? Gullock. Ska grannen sova nu? Alltså, fy fan. Ja, okej, vi måste vara lite tysta nu. Jag kan ju tjäna pengar nu. Yeah! Klopsan! Vad är det som för sig går med? Nej, med vapnen. Vänta, borde vi inte göra lagligt så att man får skjuta i salonen? För det känns som att det är passande. Det är lagligt. Det är olagligt att skjuta butiksbiträde. Nej, men alltså, du får ju vara lite free for all här inne. Eller vad säger du, Hubbe? Du tycker att han har ett skott i tummen. Alltså, slåss. jag säger att det borde vara lagligt att skjuta ett par firande skott, men det ska inte skada någon. Ja, men ibland kan det ju råka. Tänk om man bara råkar, bara gå jul och så bara pang. Det är sånt som händer. Sköter du själv? Ja, men den kommer i andra ton. Den är ju jäklar. Nej, vad gör du? Nu tar du det jävligt långt. du kan inte gå in och skjuta den andra sheriffens bokstavligen bor. Va? Nej, jag förstår inte alls vad jag menar. Pum! Ah! Aj! Det blev en diamant! Wow. Det blev en guldmynt! En guldmynt! Jajamän, en guldmynt ska jag ha. Ska ni ha se det här? Ja, det är stand-up varje söndag. Oh. Vad är för dag idag? Lördag. Okej. Men någon såg det precis. Då är det söndag. Nej, just nu är det lördag. Aha. Så det måste ha en sovning till. Ja, okej. Okej. Då får vi sitta och vänta tills någon sover. Du har kraftar, kom hit. Ja. Vi måste fixa här lite grann. Det ser lite knasigt ut just nu. Ja. Jag vet inte riktigt hur vi ska fixa till det. Tror du det ser bättre ut om de här blir trappor som är uppe och ner på?
Kan testa, fast jag har inga trappor på mig nu. Eller att vi har slabs. Jag har slabs på mig. Eller kan man sätta slabs så här. Oh. Så kan funka. Oh. Lystring. Ja. Kolla mina coola brills. Jävlar! Jag tror att det är lite för långt ner faktiskt. Ja, men alltså, det är ju på hans flin han har suttit av, inte på hans ögon. Jaha, så att det är för att vi ska kunna se hans smile mer liksom. Ja, jag förstod så att det är för vår skull han har det. Vad är det för slags brills? Snabba brills. Rena snabba brills. Jäklar. Du vet. Det bästa av det bästa. Gjort av rent guld också. Ja då. En rike man alltså. Ja, man måste ju förräkta lite grann. Mm.